Gottfrid Karlsson var i trakten känt som Gottfrid i Vägbro. Han var karl men ska i sin ungdom haft sällskap med en flicka. Detta tog dock slut när hon vid något tillfälle hade sagt att han var mycket gohälligare när han var full än när han var nykter. Då ska Gottfrid ha svarat henne att han hade inte råd att vara full jämt, så hon fick allt skaffa sig en annan fästman. Den före detta flickvännen ska sedan tydligen blivit gift med en man som var full jämt. Gottfrid i Vägbro var med sin häst ett välkänt ekipage i Getinge. Bland annat plöjde han ofta i prästgårdens trädgård. För trots att han inte direkt hyllade stadskyrkan var han mycket god vän med församlingens kyrkohede. Han gick ofta i kyrkan och besökte nästan alltid kyrkan vid ungdomarnas konfirmation. Med sin häst tjänade han sitt levebröd. Han brukade ta hem en låda med fisk någon gång i veckan och sälja ut till samhället. Fisklådan skulle lösas ut på järnvägsstationen, men det var inte alltid Gottfrid hade tillräckligt med pengar för detta. Stationsgubbarna bistod honom ett litet handlån som Gottfrid punktligt betalade när fisken var såld. Han tog kanske inte betalt i överkant undantaget, berättas det, då han skulle forsla bort en rishög utanför Medborgarhuset. En man kom fram till Gottfrid när han höll på att lasta på den lilla risögen och frågade honom vad han tänkte ta för uppdraget, varpå Gottfrid svarade ”ja, jag får väl ta 20 kronor”. Detta tyckte mannen var lite väl dyrt, men Gottfrid försvarade sig med att ”de kan inte se hur stor högen är från kommunkontorets fönster”.